Det blir Bingolotto hela sommaren här i ett tält ifrån vackra västkusten. Det här blir riktigt bra. Nu är det bara färgfärman som saknas. Men Kasper, är det där tältet vi ska vara i? Åh, såklart. Vi gästas av Jill Jonsson, Klara Klingenström, Kicke Danielsson och många fler. Ja, och till premiären så kommer Meja och Dr. Mikael. Vi ses! Bingolotto sommarkväll. Premiär söndag klockan 8 på TV4 och TV4 Play.